10-2. Ja. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Antingen så avslutar vi det hela som goda vänner med 1-1, eller så tar vi en golden till 5. Eller så kör vi en golden med samma handicap. Jag har en deal. Nu kör vi. Olsen! Hela skrälla tänkte jag! Rad 8! Det är golden! Du får inte lobba väl, eller? Nej, exakt! Rad 8, ingen lobb! Så kör till 11? Ja! Ah, okej! Men varför sa du golden då? Nej, en avgörande match. Jaha, okej. Okay. Yes. Samma, yeah. Samma sak igen alltså. Exakt. Yes, kör vi. Ja. Ja. Han är på gång. De är aldrig med. Okej, 8. 8-1. Kommer dunka! Jag märker! Kommer dunka på bollen! 8-3! Vill jag göra det spännande? Det kanske går ner här. Det kanske går ner här. 8-4! Hur väl du kan! Kom igen! Det gäller vår bästa när det gäller, vet du? 8-5! Det är så okänsligt, det är fysiskt! Jag ska ta av mig det här. Nu! Nej, det är så bra! Så ja. 8-6. 8-7 då? 8-7! Ja, så kan Otta lika. Otta lika.
Åh, vad snabbt det går ihop. Vad snabbt det går ihop. Bra, vi. Okej. Nu är jag inte lika glad. Nu är jag inte lika glad längre. Svettig dock däremot. Du har inte poäng. Nej, inte det blev poäng. Så till slut. Det blev så till slut. Jag märkte liksom, precis som jag sa, när du lägger in, klickar in treans växel. Ja. Då börjar liksom, då börjar det brummas. Ja. Och då lämnar tåget på rången tyvärr. Ja, så. Nej, jag känner att jag var tvungen. Ja, men jag känner spontant, du var så, ditt värdighet på spel. Liksom. Det är inte mycket mer att göra egentligen. Mer än att, ja men hur som helst. Stort tack för att jag fick komma hit till One Court. Court One. Där du faktiskt är din hemmaboy. Exakt. Så att han har ju, vad heter det, hemmaplansfördel såklart. Exakt. Han har ju spelat en match, han är varm, jag har sett en bil, jag är kall. Ja, men du vet. Jag vet vart gallret går ner liksom. Så jag siktar den varje gång. Varenda gång. Det var ju egentligen inga konstigheter för att spela på backhand sidan eller? Nej, men jag faktiskt, jag och Kaje kör mycket, mycket crossmatcher faktiskt. Så då kör vi en på varje sida. Ja, vi ser. Så om vi hade kört det här för ett år sedan, då hade jag inte varit vass där. Jag ser nu ute med YouTube med andra ord. Om vi säger så här, jag ska ju fortsätta möta proffs. Mm. Vad tycker jag att jag borde ta med mig, vad borde jag förbättra i mitt spel? I ditt spel? Ja. Ja, för ni kan inte förbättra så mycket mer. Men, redan... Nej, men det är väl... Ja, jag får väl... Typ allt? Förbättra allt? Nej, men jag får väl... I och med att du verkar känna dig själv med bowling, så kan vi väl... Ja, köra på den punkten då. Bowling, ja. Att du kan sätta lite mer press. Ja, exakt. För som du sa där... När du bestämmer dig för att inte missa, då missar du inte. Nej. Men jag gör ingen skada heller. Precis, liksom. Precis. Om du kan lägga på lite mer tyngd. Sen var ju lite väl snäll och sa också att min volley var ganska dålig. Precis. Då började han bomba mig. Du sålde dig själv. Jag sålde mig själv, men du vet, orutinerat. Hur som helst, Daniel, stort tack för att du kom hit. Sist men inte minst, vi ska göra en kort intervju här efter, så stay tuned. Men vem skulle du vilja se i kanalen? Droppa namn. Alltså. Men det är alltid kul att se doktorn Pierre Bonfré i sådana här videos. Ja. Han är ju Varlion sponsor, dessutom. Jag är ambassadör, så det här borde kunna gå ihop. Ja, absolut. Ja. Absolut. Och sen har vi din partner Kaje. Mm. Han... In och kommentera Kajes namn så att han hakar på det här också. Han ska ju ha i krossen. Och... Sist men inte minst, hur många likes för vi ska ha. Jag har kanalen nystartad, vi är uppe på typ 300 följare. Ingen video kommer ut än så länge. Nu när ni ser det här så kommer det ligga videos ute, men säg en siffra bara. Om du har 300 följare, då vill vi ha minst hälften ska likea. Minst. Ja, minst. Hallå, in och klicka nu. Jag kommer lägga Appelgrens Instagram här, så in och följ en kärlek och stöttan 2023. Och så önskar jag dig stort lycka till 2023. Tack så mycket. Perfekt. Och vi ses när vi ses. Adios. Adios. Oj. Jag pluggar ju ekonomi. Så jag får väl säga att jag hade kanske jobbat inom någonting i kombo med sport och business. Snyggt. Oh. Alltså jag spelade väldigt mycket tennis när jag var liten, så jag kommer ihåg att jag såg upp väldigt mycket till Leighton Hewitt. Jag hade egentligen inte någon så här specifik förebild, men jag har alltid tyckt att Zlatan har varit väldigt cool också. Mm. Det har jag faktiskt inte gjort. Jag har verkligen älskat padel sen första slaget, så nej. Oj. Jag är så jäkla dålig på titlar och sånt. Men jag gillar... nu säger jag bara någonting. Jakten på lycka. Alice Stenlöf. Ingenting. Jag föredrar att han har ett bra grepp i smashen. Än att han ska tappa racket. Akito. Oj, det är svåra frågor du ställer. Michael Jordan. Stundtals charmig. Snyggt.
Jag ska dra på någon i alla fall. Men det finns nog många.